Jag skriver inte mina låtar för att tjäna ihop mitt levebröd. Inget sånt larv. Nej, jag vill bli en sån man saknar, en man snackar om när jag är död. Mitt musikaliska arv. Jag är inte nöjd med att som komiker vara pyttekänd. Nej, jag vill bli en historisk legend. Som Louis Armstrongs första steg på månen. Som Columbus när han uppfann penicillin. Moder Teresa som brände sin BH. Jag vill att ni kommer ihåg mig så. Jag själv har inte världens koll på allt som hänt förut. Minns inte ens när finska världskriget tog slut. Men ändå känns det viktigt att bli del av vår historia. Som när Gandhi stoppar balroggen i Moria. Varför bara göra avtryck medan man lever? När man kan ha en inverkan forever. Som Louis Armstrongs första steg på månen. Som Mike Tyson när han vet Kurt Cobain. Som potatis fördes hit av Thomas Tranströmer. Jag vill också bli en sån som ingen glömmer. Eva Braun när hon flög över Atlanten. När Frank Andersson kom tvåa i Let's Dance. Jag vill också vara en sån som alla minns. Den dagen då jag inte längre finns. Som Himmler sprang en drömmil under 4 minuter. När drottning Kristina vände blad. Marie Curie, hon vägrar sätta sig på platsen för de svarta. När Ingvar Carlsson sköts på öppen plats. När Janne Lukas uppfann telefon. Carola när hon dansar i neon. Som Louis Armstrongs första steg på månen. När Raoul Wallenberg